LV31 för matte 1 A röd och matte 1 A gul. Och sen matte 1 B och matte 1 BC vux är 11.30. Beräkna utan räknare, kontrollera dina svar med räknare så vi kan ge chansräknare senare. Men jag skulle börja först med att vi räknar den utan miniräknare. Så vi har A där, så har vi 7, multiplicerar med 5, A där med 3, multiplicerar med 5. Så har vi 35, jag gör här under, 35 den där, A där med 15. Då har vi 40, har vi 50. B. Vi 13 subtraherar med 3, multiplicerar med 2 plus 2. Kom ihåg att vi måste ha parentes om det finns parentes och sen multiplikation och division. Och det sista är addition och subtraktion. Vi gör det. Så 13, så vi har 6 där plus 2. När vi är samma nivå redan, vi har bara addition och subtraktion, så kan vi använda från vänster. Så 13 minus 6 är 7, så 7 plus 2, då har vi 9. Kan ta C. C där, vi har 6, addera med 3, multiplicerar med 7, dividera med 3. Så har vi 6. A där med 21, vi där med 3. Även om det är frestande att ni ska dividera 6 och 3 nu, det gör man inte. Okay? Så har vi 27, vi där med 3, så har vi 9. D, så har vi 5, multiplicerar med 6, addar med 2, multiplicerar med 7, dividerar med 3, addar med 1. Då tar vi multiplikation först, så har vi 30, addar med 14, dividerar med 4, så har vi 44, dividerar med 4, är lika med 11. Så vi tittar med mina räknare, om det funkar, om vi fick rätt svar. Okej, vi kan ta, vi kan göra det mindre, så. Vi kan ta först A och B, så här. Okej, 7 multiplicerar med 5 plus 3 multiplicerar med 5. Nej. Okej, det var fel. 7 multiplicerar med 5 plus 3 multiplicerar med 5. Det var bättre. Okej, B, 13, så drar vi med 3, multiplicerar med 2, så drar vi med 2, 9 har vi fått. Okej, C, vi räknar först där uppe, 6 plus 3 gånger 7, är det 27, så 27 dividerat med 3 är 9, det var okej. Där kanske. Då har vi 5 multiplicerar med 6 plus 2 multiplicerar med 7. Det var 44. Så 44 dividerat med 4. Nej, inte 4. Inte 5 menar jag. Då är det 11 har vi fått. Då har vi fått rätt då. Rätt svar på alla.